Utmaning för dig som är hemma. Ta en ballong, ta en vägg. Och så ser du hur många gånger du kan få in ballongen i väggen. Utan att tappa ner den på marken. Och så bestämmer du olika tider. Kanske 30 sekunder, en minut. Så kan du bestämma om du ska ta varannan hand. Eller två gånger med höger och två gånger med vänster. Eller hur du vill. Vi testar. Ja, det kanske är lättare för dig än vad det var för mig, men det är lite lurigt faktiskt och bra reaktionsträning. Lycka till!